En dag smet vi ut från gården, ut i parken, fast vi inte fick. Vår fina park med alla klätterträd och gömställen. Allt kändes som vanligt en liten stund. Men så såg vi skylten. Den var stor och blank och satt på vår vanliga bänk. Där vi suttit så många gånger. Marika, Bodri, Bandi och jag. Förbjudet för judar, stod det.